I 250 år har hon tittat fram bakom det draperade sidenet och avfyrat ett litet leende mot oss som är lika lockande och jäckande som någonsin Mona Lisas. Damen med slöjan är ett av den svenska konsthistoriens mest berömda porträtt, målat 1768 av Alexander Roslin, som här har förevigat sin hustru som hette Marie Susanne. Roslin var stoffmåleriets mästare och ingen svensk målare har som han kunnat fånga tygernas struktur och styrsel. Vi kan nästan höra hur sidenet sprakar när hustrun försiktigt petar åt sidan med sin solfjäder. Men det kanske mest intressanta av allt när vi tittar på Marie Susannes ansikte är vad vi inte ser. Jag tror att det är ganska lätt hänt och kanske också rätt naturligt när man ägnar sig åt det förgångna att man så att säga fäster sig vid det som skiljer oss från våra förfäder. Uppgifter i det gamla källmaterialet som liksom lyfter fram olikheterna oss emellan. Och jag menar, det kanske inte är så konstigt. Allting blir ju lite mer spännande då och inte sällan också roligt när vi hittar uppgifter som visar hur annorlunda de här människorna tänkte och betedde sig i jämförelse med hur vi tänker och beter oss idag. Och det ska jag säga, det är ju inte heller alldeles ovanligt att vi faktiskt också liksom överdriver och skruvar till de där uppgifterna för att få våra förfäder att framstå som än mer främmande och underliga. Men det måste jag säga, även som har ägnat större delen av min hittillsvarande levnad åt att studera människorna som levde här i Stockholm i slutet av 1700-talet, att för mig är det precis tvärtom. Det som gör mig upprymd, det är när jag hittar uppgifter som visar likheterna oss emellan och som liksom förenar oss med våra förfäder och som bringar ner avståndet i tid mellan dem och oss. Och som faktiskt också många gånger ger mig känslan att vi då i rätt många avseenden var ganska lika varandra. Jag menar, ta bara vårt förhållande till smink och skönhetsprodukter. Det kan jag säga. Jag menar, när jag ser de här reklamsnuttarna på tv där man ser någon fager och outsägligt vacker kvinna i 20-årsåldern som stryker sig över kinden och försöker inbilla oss tittare att det är tack vare just den här produkten som hon inte har några rynkor i ansiktet. När jag ser det där så tänker jag att vänta nu, liksom, allting går igen. Och den här fixeringen vid det ungdomliga utseendet och det där nästan krampaktiga försöket att förjaga åldrandet i ansiktet, det är ingenting nytt för vår tid. Det höll man på med under 1700-talet precis lika mycket som vi gör idag. Och det finns en underbar liten text, ett litet konstaterande av Gustav III:s bibliotekarie nedtecknat 1789, där han på ett alltså närmast poetiskt sätt sätter fingret på just det här med skönhetens avtagande i takt med åldrandets tilltagande. Skönhet förgår vanligtvis med samma hastighet som blommornas. Och då den återkommande våren likväl skänker oss ånyo blommornas skönhet, förhåller det sig däremot icke så med skönheten som blott får åtnjuta en enda vår, ehuru livets år ändock ofta bliva ganska många. Och det finns en annan uppgift som lite mer påtagligt visar hur man liksom kämpade för att bjuda åldrandet motstånd. Det är en karl som känner en äldre kvinna
Och så skriver han om henne att gumman är var dag sysselsatt ett par timmar att med en hop smink igenklistra de fåror tiden har plöjt på hennes ansikte. Alltså man kan inte annat än älska 1700-talets förhållande till språket. Men då, den stora frågan är, vad var det för typ av smink som 1700-talskvinnorna, både äldre och naturligtvis också yngre, använde? Vad var det för effekt de ville uppnå när de sminkade sig? Vad var skönhetsidealet? Hur ville man se ut? En tydlig indikation på det får vi av morgontidningarnas annonser om de skönhetsprodukter som salufördes här i Stockholm under 1780- och 90-talen. Och här hittar vi ett rikt utbud av olika typer av vätskor och pomador som man kunde gnugga och badda ansiktet med för att bli vacker. Och här får vi en tydlig bild av inte bara vad man tyckte var fint på 1700-talet utan framförallt vad man inte gillade och helst ville tvätta bort. Och här skilde sig deras smak rätt markant från vår. För var det någonting man verkligen inte uppskattade under 1700-talet så var det solbränna som man kunde bli av med om man bara använde ett så kallat skönhetsvatten som såldes 3 trappor upp i det här huset på Köpmangatan i Gamla stan och som enligt reklamtexten skulle ge klar, fin och frisk hy samt borttager solbränna och brunhet i ansiktet. Men också fräknar, eller sommarfläckar som de också kallades, ogillade man. Och de kunde man gnida bort med ett särskilt fräkenvatten, vad det nu bestod av. Men man ville ändå ge ansiktet lite färg. Och till det användes något som kort och gott kallades för rött smink och som såldes i det kungliga privilegierade parfymerimagasinet i det Ronanderska huset som låg på Fredsgatan alldeles runt hörnet bakom operahuset vid Norrmalmstorg och som ströks på både kinder och läppar. Troligen har de här silverburkarna som båda två är tillverkade här i Stockholm på 1790-talet innehållit just sånt där rött smink. Den unge Axel von Fersen berättar i sin dagbok om hur han fick vara med och titta på när en kvinna gjorde sin morgontoalett. Hon tog rött smink ur 6 olika burkar, blandade dem och smetade sig i ansiktet. Och han intygade att han aldrig sett ett så vackert rött smink. Men, och nu kommer vi till någonting viktigt i sammanhanget och som jag tror kan erbjuda oss en liten distans till vår allmänt utbredda föreställning om att kvinnorna på 1700-talet, när de ville göra sig fina, så sminkade de sig kritvita. Att de ville se ut som någon slags porslinsdockor i ansiktet, vilket jag inte tror är sant. Och nu ska jag understryka att jag är absolut ingen expert på 1700-talets sminkprodukter. Men det jag däremot tror har hänt och som jag tycker mig kunna utläsa av alla de här annonserna i tidningarna, det är att det har skett en missuppfattning om vad man på 1700-talet egentligen menade med begreppet vit i det här sammanhanget. För det är helt klart, man sålde en rad olika typer av pomador som skulle göra hyn vit. Som exempelvis den här som skulle ge en skir och vit hy. Men det intressanta i sammanhanget det är att det såldes exakt lika många typer av pomador som skulle ge en fin och skär hy. Och då tänker man ju kanske att ja, men det är väl bara 2 helt olika produkter som skulle ge 2 helt olika färger till ansiktet. En vit och en skär. Men då stöter man på andra annonser om produkter som exempelvis den här
som såldes här i Gamla stan hösten 1784 och som skulle ge en vit, skär och fin hy. Alltså både vit och skär. Och det här ger mig tanken om att man kanske under 1700-talet med begreppet vit i det här sammanhanget inte menade kritvit som vi tror idag, utan egentligen menade man ljus. Ungefär på samma sätt som när vi idag talar om exempelvis den vita befolkningen i USA. Då menar ju inte vi den kritvita befolkningen, utan vi menar ju den ljushyade. Men framförallt, och det här är kanske det allra tydligaste beviset på att vi har fattat allting fel när det kommer till det här. Om vi tittar på porträtten från tiden så hittar vi inga kritvita, spöklika ansikten som man ju tycker att man borde ha gjort. För om det här nu var det högsta idealet att se ut på det här sättet så borde väl det återspeglas i porträtten där man ju faktiskt hade möjligheten att få bli avmålad precis som man ville se ut. Men här möts vi tvärtom av kvinnor med en naturlig kolorit i ansiktet med rosiga kinder. Särskilt intressanta är porträtten som målades av Per Kraft den äldre. Därför att det finns en uppgift i det gamla källmaterialet som antyder att han, uppenbarligen till skillnad från många andra porträttmålare vid den här tiden, faktiskt målade av sina modeller som de verkligen såg ut, utan att varken förändra eller försköna. Någon skrev att denna konstnär har likväl icke den vanan att smickra genom sina porträtter och nyttjas därför ganska sällan av det täcka könet. Vilket ju betyder att vi alltså kan lita på de porträtt av kvinnor som han väl målade. Det vill säga att ansiktena på tavelduken verkligen motsvarar ansiktena på de en gång i tiden levande modellerna. Och inte heller här möter vi några kritvita ansikten. Nu ska man ju absolut inte påstå att det inte har funnits kvinnor som sminkade sig vita i ansiktet på 1700-talet. Det är klart att det har förekommit. Men frågan är om det var så där vanligt förekommande som vi ju gärna påstår. Det tror inte jag. Utan jag tror att vi, precis som vanligt, har hittat någon liten lacho-uppgift i det bevarade källmaterialet. Något recept på att man har blandat blyvitt i sminket som vi sen har gjort till norm och anfört som bevis för att titta, så här gjorde man på 1700-talet. Det är väl ungefär som man tänker att man i framtiden, om 200 år, skulle hitta ett foto av en människa från vår tid som då har tatuerat sig över precis hela kroppen, att de då skulle titta på det här fotot och säga, men kolla här, så här såg människorna ut i början av 2000-talet. Det skulle nog ge en rätt missvisande bild. Så tänk också om det egentligen kanske är precis tvärtom. Att vi moderna människor som ju gärna uppfattar oss som så naturliga och frigjorda från gångna tiders tvång, att vi i själva verket är än mer onaturliga och artificiella än människorna var som levde på 1700-talet. Och att de där 1700-talskvinnorna som brukade då tvätta bort solbrännan och fräknarna med det här tvättvattnet och så sen satte lite pomada i ansiktet för att få en ljus och skär hy och som sen smetade på lite rött på kinderna och på läpparna. Att de i själva verket skulle förundras över dagens fenomen. Inte bara produkter som brun utan sol, utan också den mängd kosmetika, foundation, concealer, eyeliner, kajal, mascara och rouge och ansiktspuder och läppstift och allt annat som vi smetar på oss för att klistra igen de fåror tiden har plöjt på våra ansikten.